شالوم شالوم بيتسب إغزابير أملاخ سلام تساقانا يكروسوس مسكولنهوني كما يسانيكم Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. لو مدما خم تقول جيزي نمعات زخون قال حزنا لكم مت نسحاونا سيمان حاكم صلاح الدين نزمعات زخون قال حزنا متسينا لنا. Och det är broder Saladi med broder Sem med det dagliga ordet för den här dagen. إذا قال زي مش هتاي تسمعوه. Och det här ordet som kommer fram varje morgon, lyssna inte på det på kvällen. نقول نسدلكم زلنا أنا معالتكم ملوك حزوكم إلينا. Och anledningen varför vi skickar det tidigt på morgonen det är för att det ska hålla upp er hela dagen. نتقال ليتن معالتنا استنتم نيدو للأملاخ. Guds ord säger meditera på ordet dag och natt. سلازم معالتن ليتن مساخم كحدر نحرت لديوخنكم بنقو جمرو. Så om ni vill att det ska vara med er dag och natt, börja lyssna på det redan på morgonen. كساعة كندي إخوم إغزابير أملاخ نزقربو لكم مأدي بإنقاطة تقومنو. Till vilken nivå är det att ni använder det Gud serverar framför er med försiktighet och med värdefulla? أتوم كيف قارصكم نزم أدزة تقومنو زولكم إغزابير من مليسو تصنقو يبسحلكم. Och ni som följer det här dag för varje dag, må Gud öka sin nåd över era liv. أتوم حدا جزيت راح تسمعوا زولكم دما كم تون كل جزير سمعوكم. Och för er som lyssnar då och då, jag vill bara påpeka, börja bli som de som lyssnar varje dag. لو من كافولو قال زخبر هزب زبلي. Och dagens ord det är det värdefullaste folket. عم مدرت زخبر هزبي هزب أملاخ. Det värdefullaste folket i den här jorden, det är Guds folk. أبسمايت زخبر هزبي هزب أملاخ. De värdefullaste människor i himlen, det är Guds folk. كل نجار أبيوتنا زغير بمتأن مفلات كبرتنا. Om vi vill att saker ska förändras i våra liv, det är med det mått vi får en ny förståelse av det. مخنياتو كبروتهم زفولتو كبر نجار كختلو مخالي. De som förstår sitt värde, det värdefullaste börjar följa efter dem. مصحف كزارو كله رومي شومون تسالاسا. I Romarbrevet kapitel 8, vers 30 står det så här. نتوم قدم زمدبوم نعتاتهم كأتصوعهم نتوم زتصوعهم نعتاتهم دما أصدقهم نتوم زصدقهم نعتاتهم دما أخبرهم مبل. Det står, och de som han har förutbestämt har han också kallat. Och de som han har kallat har han också förklarat rättfärdiga. Och de som han har förklarat rättfärdiga har han också förhärligat. ريهم إغزابير أملاخ نتصدقي نخبرت تصويعنا. Herren Gud har kallat oss för ett heligt liv och rättfärdigt liv. نزس أوعيت زدما نوانجيل ود يسوع كريستوس آمين إلا بمقبل تقبلنا. Och det här livet och det här kallelse som Gud har gett oss, när vi tog emot Jesus, vi har sagt amen till det. كلهم اتم نزس أوعيت زتقبلوا مصداقهم مخبارهم 4 نقطة تجربي. Och alla som har tagit emot den här kallelsen, deras rättfärdighet och deras förhärligande har fått ett punkt, utropstecken, klart. مخنياتو أخبارهم مسبلة 4 نقطة يجربي. För när det står att han har förutbestämt och kallat dem, det är punkt. بخلا أزراربا مخبارنا بإغزابير ودي. Så vi har blivit förhärligade och kallade och utvalda av Gud, det är klart. إغزابير أملاخ بخبرتي دفلتنا. Så när Gud ser oss, han känner oss och värde på. هزب أملاخ كخبر زغوي هزبي كونن. Guds folk, det är inte ett folk som springer för att bli värdefulla. نخبر زنبر هزبي كونن. Det är inte ett folk som lever för att bli värdefulla. نو كبرتو نخقل زنبر هزبي. Det är ett folk som lever endast för att visa fram sin värdefullhet. التحساسبانا نقيرو. Så låt oss förnya vårt sinne. That's why كبرت دليهم لعلن تحتنا يتقولوا. Så kämpa inte upp och ner för att ni ska få värdefullhet. كبرتكم آمينكم جنجلتو. Så lita på er värde istället och börja manifestera fram det. قال خبرتهم من داقلوتو زقرمو خريستيانات الله. Det finns vissa kristna som förundrar oss genom att visa fram det härligheten och det värdefullheten som de har redan fått. قال جن مخبارهم زي أمانو خبرت دليهم لعلن تحت نزول. Men det finns vissa kristna som inte har litat på att de är värdefulla redan, men de som kämpar för att få fram den här värdefullheten på olika sätt. نسخم كبورات يخون. Ni är värdefulla. مصحف قدوس يوحنس 17 كاب 22 كساب 23. I Johannes evangeliet kapitel 17, vers 22 till vers 23. كم زبل تقال بحدنت فتصمات كخونو علم دما كمتي نعايز الأخكار ننزفكر كانن كوم ونعاتاتهم كم زفكر كايوم انتي كتفلتسي نحنا حدا خمزخونا أنا أباتاتهم نسخاون أباي حدا انتي كخونو أنا نتزهب كاني كبري هابكووم. Och det står så här från vers 22. Och den härlighet som du har gett mig har jag gett till dem, och för det ska vara ett liksom vi är ett. Och jag i dem och du i mig, så att det är fullkomligt förenade till ett.
Då ska världen förstå att du har sänt mig och att du har älskat dem så som du har älskat mig. ዋው ሪኹም ኢየሱስ ክርስቶስ ዘገርም ብስራት ይነግሩና Här berättar Jesus en stor nyhet för oss. ኣኽበርኩም ጥራሕ ኣይኮነን ኢሉ Han sa inte bara jag har förhärligat dem. እቲ ንዓይ ምሳኻ ሓደ ዝገበረኒ ክብሪ እሶም ከዓ ምሳና ሓደ ንክኾኑስ እዚ ክብሪ ዝሃብክዎም እዩ ዝብል Det står att han har gett oss den härligheten som gör Jesus och Fadern ett. Att vi ska också vara ett med dem. Den härligheten har vi fått. ዋው ኣብኡ ዝነበረ ክብሪ ጎይታ ይሁንና Så den härligheten som fanns mellan dem, det är det han gav till oss. ክብሪ ይካፊሉና Så han gav oss en del av sin härlighet. ባዕሊ መጽሓፍ ቅዱስ ከምኡ ዝብል ዘሎ Det är Guds ord som säger så. ክብሪ ኣምላኽ ተኻፊልና ኢና Så vi har tagit del av Guds härlighet. ስለዚ ኣዝና ክቡራት ኢና Så vi är väldigt värdefulla. እስከ ሎሚ ከም ዝበሉ Så proklamera med mig idag. ኣነ በሉ Säg jag. ካብ ኣምላኽ ክብሪ ተኻፊለ ይበሉ Jag har tagit del av Guds härlighet. ስለዚ በሉ Så därför. ኣብ ክቡር ነገር ጥራሕ እዩ ዝርከብ Så jag lever endast på värdefull plats. ክቡር ነገር ጥራሕ እዩ ዝስዕበኒ Och allt det värdefulla följer efter. ብክቡር ነገር ጥራሕ እዩ ዝድለ Och jag letas efter endast av det värdefulla. ምክንያቱ ኣዝየ ክቡር እየ Och det är för att jag är väldigt värdefull. ኣሜን ንስኹም ክቡራት ኢኹም Ni är värdefulla.